Ja, välkomna ska ni vara till biblioteket i Röd. Eh, och idag ska vi på alla hjärtans dag prata väldigt osammanhängande om eh, spiritualism. Eller hur, kollega? Ja, det stämmer. En eh, andlig rörelse som ligger till grund för mycket modern konstigheter som New Age och lite annat Eller jag menar ja. andliga intressen. <laughs> ja, eh, då, då kommer väl en ganska obligatorisk fråga som jag känner att jag inte har ett riktigt bra svar på. Varför ska vi prata om detta idag? Vad säger du, ja, kär kollega? Det var väl i stort sett ett infall jag fick. Jag har ju pratat mycket om att vi ska prata om eh, konspirationsteorier och ja. plattjordar och sånt. Vi tänkte det här kan ju vara, När jag tänkte i fall, det här kan ju vara en bra start att inleda liksom i typ, tidigt mitten av 1800-talet, lägga grunden för det som komma ska. Yeah. Plus att det ja, men är fortfarande vi... en grej liksom. Så att mm. även spiritualistprinsen. Ja men både du och jag har ganska stort intresse av allt som har, rör de här grejerna. Och eh, jag skulle kunna älta hur mycket som helst om eh, olika sådana här liknande fenomen. Men det ju, vi, man kan ju lika bra välja en. Och varför inte då en som har ganska mycket intressant historia omkring sig och så. Helt enkelt. Ja alltså det har ju mycket. Det, det, det hela började kan man säga med när det var lite kaos i USA med inbördeskrig och bråkande religiösa sekter. Den ena predikanten sa att Jesus är med mig och den andra sa det samma. Just det. Och, och slaveri och, och, och återigen inbördeskrig. Och det, det var allmänt kaos både andligt och eh, vad ska man säga, fysiskt i USA. Yeah. Och Det var i den röran som det uppstod det här. Att man, för förutom att man pratar med andra och att de mm. utför diverse sån här, vad ska man säga, tricks som att det låter i väggarna och bord flyttar på sig och ektoplasmen kommer och alla tänkbara kroppsöppningar. Så har det ju också ett ganska fint budskap. För att folk på den tiden var ju i behov av tröst. Med se inbördeskriget, se allmänt Ja. Så det var ju absolut att locka folk till skillnad. från De har ju mindre sträng syn på, vad säger man, moral och sånt. Ja, det finns väl ingen du, blir lika, tydlig, du blir inte lika fördömd så att säga, i, som du blir i Även om kväkarna kan vi komma in på senare. Och det var med på en hörn Ja. Är det inte så att det som kallas spiritism är den kristna varianten av det här? Det som han med franska namnet... Lala-lala, uh, uh, vad heter han? han heter, ja, men han, uh, Ka Kadak, uh, eller vad det heter. Ja, han, han skrev ju ihop en samling frågor nämligen till andarna. Och sen ja. sammanställde han då man tyckte gav rätt svar. Typ. Ja. <laughs> och det, det var alltifrån, eh, ja du vet vilka frågespännare, vem var president och vad är meningen med livet? Sen gav man ut en bok på typ tusen sidor. Ja. Ljudboken i vart fall är nio timmar. Så det är så. Mm. <laughs> jag, jag hade jag tänkt läsa det men blev, det blev inte så. Där gick vi bet bägge två. Jag kände att så stort är inte mitt intresse av att lyssna på urkunden till detta. Det, ja, men det är lite samma sak, Om jag liksom andarna är snälla. Yeah. Men jag tycker en sak tycker om spiritism och spiritualismen, spiritualismen. Och det är att de lägger mycket tonvikt vid att man ska uppföra sig mot andra människor och vara moral, moralisk och trevlig. För yeah. andarna ses i varje fall av deras spiritister som en slags högre och godare väsen. Det är lite som New Age idag fast. Mm. Den början så att säga. Yeah. Ja, alltså att dra gränsdragningar här var olika grenar och sånt. Alltså jag har aldrig tyckt att det har gått så bra. För jag tänker att det är många här hämtar lite grann från vad de gillar. Idag framförallt gör man ju det. Man hämtar... Ja. En, en New age per definition är ju ett enda stort hämtande av saker och ting man gillar. Eh, på många sätt. Jo, men jag tror New age, då får vi gå in på senare. Men det är lite mera... Man hade ju lite gränser på den tiden i vart fall. Det var ju mm. semikristet, semivästerländskt,ologiskt, alltså. Ja. Men nu, New Age-folket kan jag säga att den här kristallen alignar dina chakran i enlighet med till indianernas regndans. De bara kör bara in allt. Det är mycket mer freestyle-newage, ja. skulle jag säga. Har du koll på, det... på hur... Ja? Nej, ja. fortsätt du. <laughs> Nej, vad har koll på? Har du koll på hur stort det här var på den tiden när det kom? Var det, var det en stor grej, detta? Alltså, man säger att två tredjedelar av USA tillhörde någon slags religion. Mm. Vilket betyder att en tredjedel inte var säkert och, och, en, och en ganska betänklig del av dem. Inte alla, långt från andra Jag har ganska exakta siffror, men vi pratar miljontals människor. och det på Exakt i stort vet jag inte. Men säg kanske en, åtminstone 20 procent av Amerikas befolkning. Speciellt när det blev ja. populärt. Då gavs ut på sådana här. Man kunde betala typ en dollar och se någon hålla på med. Det. Borddansning eller pr pr prata om din syster det här. Liksom. Ja, precis. Så det var väl inte alla vi sa det, är, men en betänklig del av befolkningen, absolut. Ja. Ja, alltså. Eh, att jag är ytterst skeptisk till allt sånt här, det känner ju min kära kollega. Jag har, inte, jag har inte ett uns av mig i som tycker att det finns någonting i detta som egentligen är vettigt. Utan jag tycker det är intressant ur synvinkel historiska grejerna. Och jag tycker det är intressant ur psykologisk synvinkel framförallt. För hela, hela, hela själva den här processen när man sysslar med andekontaktande och liknande mm. saker är ju en enorm orge i psykologiska fenomen. Som är väldigt intressanta. Uh, no, cold, exactly. cold reading och allt vad det heter som man håller på med som uh, uh, viktiga. Liksom. No, och, att, och om du skulle förklara cold reading för du nog Cold reading är olika sätt att uh, läsa av vad en person uh, säger. Uh, uh, och på något vis kunna utnyttja det i en diskussion tillbaka. Det vill säga att du kan, uh, du kan få det att låta som att du kan en massa häpnadsväckande saker om vad en person säger. Men eh, det handlar egentligen bara om att du lägger fram och du drar ut och du, du fiskar fram den informationen du behöver. Och så säger du till exempel väldigt ofta väldigt generella saker. Generella ja. saker som stämmer på alla människor. Det är de ja, här det, grejerna man gör. Det finns... Det här ser man ju på tv nu prata om... Nu vi det, men. <laughs> Ja. Exemplet är den med meddelandet Det finns någon som heter Arne, Anders, ja. Ankan, Elisabet. Ja. Ja, så kommer namnet till slut in rätt liksom. Ja, precis. Ja. Nej, men cold reading är ett jätteintressant psykologiskt fenomen. Eh, och det kan ju folk använda bedragare i, i alla möjliga sammanhang och så vidare. Och, och där kommer vi då kanske in... Vad min stora aversion med detta är, det är ju inte egentligen att folk ägnar sig åt sånt här för att... Eh, Ja men du vet att man, man är lite ledsen, man har tappat sin farmor eller någonting liknande. Och man vill, man känner att man är desperat och sådana saker. I de lägena mm. så tycker jag det är, det är helt okej okay att, att få så Men problemet är att det, det är en enorm industri. Det är en jätteindustri med pengar och utnyttjande av folk. Eh, och det är den biten jag gör, som gör mig liksom att det här är inte bara kuriosa. Det här är någonting Nej, som menar, är allvarligt. Ja. Jag tror att det finns gott om folk som faktiskt tror på andra och försöker hjälpa mig. Ah, ja. men Man, man kan nog man kan anta att de försöker blåsa folk innan in, man vet bättre. Liksom. Så. Ja, men så är det ju. Jag kan tänka mig att många av de här människorna, de kanske börjar sin resa som eh, det ena eller det andra. Antingen att de inte tror på det eller att de tror på det. Och sen så förflyttar det sig i olika riktningar allt efter processens gång. Därför det, alltså, du kan ju inte gärna syssla med cold reading utan att veta om att du gör det. Jag har svårt att tänka mig att man gör det jätteundermedvetet. Lite måste man förstå att det man gör är att dra ur grejer ur folk. Alltså... Ja. Nu ska du få en liten kuriosa. Ja. Jag såg en intervju med Orson Welles i sin... När han var stor och skäggig och fet. Ja. Han, han berättade att han har faktiskt på med sånt här för ett tag sedan. Eh, I sin ungdom. Ja. För att för, för, lura folk och sådär. Men sen började han tro på att Så han, han okay. kunde liksom tänka shit, jag hör verkligen andra. Och då la han av, för han tyckte det var fan. Okej, okay, han blev, påverkade sig själv så pass mycket med det. Ja, han blev så bra på det att han började tro på sina egna förmågor. Ja, ja men det är klart. Alltså, det, den, där, den där grejen finns nog också, att man, att man kan ta den vägen. Men samtidigt så finns det ju faktiskt en annan väg också. Det är ju de människorna som livnär sig på eh, just trick. Eh, mm. Och det är ju magiker. Och, och det finns ju få, men få yrkesgrupper, skulle jag vilja säga, som hårdare gått i angrepp till hela den här världen än magiker. Jag menar de flesta av de här kända skeptikerna som finns, eh, Penn and Teller och eh, så vidare, det är ju magiker. Eh, James Randi som hade den här stora utmaningen på en miljon dollar eller vad de var kunde mm. få. Om man kunde bevisa ett enda sånt här paranormalt fenomen. Ett enda, en miljon dollar. Och den utmaningen hade han liggande i 30 års tid. Ja, en var, ursäkt var ju att det, det går inte att göra under laboratorieförhållanden. Andarna är Det är ju väldigt praktiskt. Ja, ja, det är en jättepraktisk ursäkt att man ja. aldrig kan så. Andarna ja. bestämmer. Och så vidare. Ja, men ja. apropå ja. det, Houdini som var aktiv på den tiden, han var ju faktiskt med om det bunkade spiritismen och var allmänt skeptisk ja. mot det. Jag hörde en, en mycket mm. intressant anekdot förresten, Houdini. <laughs> ja. Jag vet inte om det stämmer, men tydligen, Arthur Conan Doyle, alltså... Vad heter det? Detektiven Holmes. Ja. Han var ju din troende på det där som fan. Okay. Det kanske folk vet, men vad jag hörde från, vad jag tror det är en insats alltså en bra dokumentär, är att han anklagade till din Houdini för att vara en riktig magiker, alltså att man använde magi för att trycka ner andra magiker. <laughs> okay. Och Houdini blev less på det där som fan. ja. <laughs> ja. Alltså, det är intressant kuriosa. Uh... Ja, nej, men alltså, det känns som att man skulle vilja veta lite mer om sådana här människor på den här tiden. Alltså vad de egentligen tyckte och tänkte om saker och ting. Sådana här kända människor. Alltså Houdini, en riktig, en riktig djupdykning i vad han sysslade med. Hade, hans liv hade varit ganska intressant, för jag nu ändå säga. Ja, det var en intelligent man. Det måste man ja. Jag vet, jag blev paff. Jag såg en bild för ett par år sedan som flödade på nätet på honom. Där han ja. stod och påsade på en en hamnkant eller något liknande. Och runt omkring honom så stod det liksom folk och samlades. Så antagligen så skulle han precis utföra något sånt här farligt trick där han dyker ner i vattnet med kedjor och så vidare. Mm. Och det som alla allihopa vi unisont kommenterade den här mannen det var att Jaha, oj! Han är ju, han är ju supermuskulös och jättevältränad. Vad i helvete, han ser ut som han är en crossfit-människa. Ja, och ja, jag tror det är lite grann så du måste vara om du sysslar med att dyka ner under vattnet och bryter dig loss från kedjor och så vidare. För det är ganska farligt. Du måste vara fruktansvärt vältränad för att klara av ja, en sån ja. grej. Men jag blev ändå en paff. Jag. jag blev ändå så paff. Så att, Men det ironiska är att han dog ändå. Han brukar utmana folk att slå honom i magen. Han kunde inte in i spänna musklerna. Men sen blev han slagen ja. oförberedd och så fick han någon njursvikt eller något skit. Jaha, så att, så se, där, se där. Ja. Ja, det här är en spännande tid, det får man säga, med udda människor. Men jag, och jag, kan ja. liksom mer, jag kan mer köpa att spiritismen var väldigt stor för 100-150 år sedan än vad jag kan att den är fortfarande än idag. Det finns massa människor som håller på med detta. För att, jag får säga, det låter hemskt, men man visste ju inte lite så mycket kanske, på den tiden. Nej, det är intressant att det här var ju lite av en, vad heter det, en konsekvens av den accelererande tekniska utvecklingen. Ja. Man byggde all konstiga maskiner för att åka alla andar och dra ner or organ som var någon slags energi universum och dylika ting. Sånt talar man ju på Och, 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 och det drogs in då i... Vi tror inte på, eh, vad heter det, gamla bibeln och vit men andar, det, yeah. det är vetenskapligt. Så att, kolla, här är ektoplasma är ektoplasma i röven. Här kan vi spela in. Ja, ja. Men det förstår jag, du vet när de här maskinerna kommer, och de är alldeles nya, det är klart att de tillskrivs en massa egenskaper. Alltså, det gör vi ju folk än idag. Lyssna på hur människor håller på och är hysteriska kring 5G-strålning och en massa mm. annat. Alltså, det här är ju, det, är ett, det är ett liknande fenomen. Att där man inte riktigt förstår en sak så är det väldigt lätt att se det som någonting som kan en massa som är ja, lömskt. Kan man ju säga. Jag tar magnetismen till exempel. Som... Ja. Eller som var kopplat till magnetism. Man trodde på någon slags magnetisk, djurisk kraft som folk ja. kunde strömma in i folk. Människor reste runt och höll på med lite så oh, jag håller mina händer mot dig och tittar inte, till sist blir det hela. Sånt. sånt. Ja. Ja, ja, ja. Det var ju ja. kopplat också till, all, allt flyter ihop. Det är väldigt svårt, att jag märkt i min research av det här, även fast jag visste det innan, att få grepp om liksom, det, fly, det, ja, det är kristendom och det är teknik och det är konstiga läror ja. och lite östendom och lite, lite kräkare som också kom in i lägen. Ja. Nej, nej, det är ju produkt att av man, sin tid på många sätt mer än en specifik jättetydlig eh, lära. Det får man nog säga. Nej, det, nu men, är, finns det ju spiritister, spiritister som säger att det här tror vi på X, Y och Z. Men på den ja. tiden var det liksom Hodgesford av allt möjligt. Ja, ja. ja alla, var lite, alla var ju lite kristna, men de kanske trodde på något annat och så vidare. Så att... ja. ja, ja, absolut. Men vi får ju ta upp systrarna Fox, det, nu, det är väl högtidligt? Ja, morgon. ja. Det var alltså ett, par syster, ett par unga systrar på 1840 och framåt som det började med att de påstår att de kunde kommunicera med andra. De hade knäppningar i väggar och sådana saker. Mm. Och det här exploderade då, så att de fick börja göra seanser. Och de visade upp sina förmågor. Och på den vägen var det. Det med att de hade en stor show i New York när de gjorde det tre gånger i veckan. Men det hela föll såklart ihop. Inte nog att den äldsta systern var domderande och styrde de andra med järnhand. De började sitta på en en och en en som var skeptiker och så vidare. En jävla resa. Ja. Jag kan inte gå in på din här men. Det var nog det första stora medieskandalen kan man säga. Medium. Ja. deras favorittryck var tydligen att knäppa med tålederna. Det var lite intressant. Ja, och det väckte, väckte stora reaktioner. Jag vet inte. De blev ju undersökta efter och innan. Vad heter det? Nej, efter och efter, innan, innan och efter. Sådana här seanser av skeptiker. Det är frågan om de undersökte ja. om de faktiskt kunde hålla på med... Jag vet inte, kanske dra ledare led och, ledare och Det kan ju räcka om man är troende. För jag misstänker uh. att det hade nog inte varit så imponerande för, för en publik idag. Om vi hade hört liksom... Oj, det är anden. Om man jag... är troende och redo och liksom... Os, andarna kommer. <laughs> Jag tror, det är då en, en barn av sin tid. Det får hon nog säga. Ja. Eh, nej men du vet, den, fast samtidigt idag, folk, folk är fascinerande också med vad de går på. Eh, vi skulle kunna göra ett tematiskt avsnitt egentligen om hur mycket som helst handlar om källkritik och så vidare. Mm. Det finns ju, folk är inte jättebra på det. Folk tror ofta att de är bra på det, men de är i regel inte så bra som de förvänta sig. Det är lite grann som med bilkörningen. Det är sån här, jag vet inte om du har sett den här kurvan med bilkörningen. Hur, hur bra tror du att du är? på att köra, versus hur bra man egentligen är på att köra. De två kurvorna ser inte alls lika bra ut. Eller ser inte lika bra ut. <laughs> utan det är man. väldigt <laughs> olika kurvor. Eh, ja, och folk det. överskattar alltid sin eh, körförmåga. Och jag skulle säga, folk överskattar alltid sin källkritiska förmåga jättemycket också. Det är, ja, men alltså, det är nästan helt omöjligt att vara 100% kall logiskt utan... utan, utan nej, körför, nej några, klart. Men det är inte det det handlar om. Det handlar om att folk verkligen tror att de är jättebra på ja, det. det. Men, så är det. Eh, Ja, och det är, är inte folk. Och folk tror att de är bra på att köra bil, och folk tror att de är bra på att i, i, inte bli lurade, men ingenting av det är sant. Nej, men det är så jag menar, man, om man, man kanske tror sig bra, men man, man hör inte den här rösten som säger att Karl är dum i huvudet och måste ha fel, utan man tänker, Karl har fel för att det är logiskt att han har fel. Lite så, ja. man inte är bekant med sina in, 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 tendenser. Ja, precis, precis. Ja, nej, och... Sen kan, vi, kan man väl analysera det hela psykologiskt också en lite grann, tänker jag. Mm. Eh, kring fenomenen runt omkring. Vad är det för sorts människor som attraherar till sånt här? Vad är det för människor som utövar sånt här? Vad kan det påverka folk omkring vad gäller hur de sin självbild och sådana här saker? Och det är... Jag kan aldrig låta bli att känna att det finns en stor portion elitism och dryg, dryghet bland människor som kallar sig sådana här saker som medium och sådana saker. Att de också är... Ja, men du vet. Är du, är du bara öppen för vissa saker så, är, så kan du också känna andarna och sådana här inställningar. Mm, du vet. Mm, är du bara öppensinnad nog och sådär. Alltså riktigt. Det, det, här, det, här, det här är ju ingen fara om man, om man bara hamnar i tjafs med någon om det. Det är inte det jag menar. Utan Det jag menar är att när du riktar den här kommentarerna åt de människor som är i nöd lite grann. Mår lite dåligt. Det är ju, är ju rätt så otrevligt. Och, på alla sätt och vis skulle jag vilja hävda. Jag tror det är värsta varianten av det jag känner till. Det, det är faktiskt kristen, det så kallade Värde, det svenska, Prosperity Gospel, där tanken är att man ska ge pengar till <coughs> Gud, situationstecken. Mm. Och så ska man tro på att det blir något bra. Och blir det inte bra, då tror man inte, då får man ge mer och så går det runt sådär. Det finns ja. en hel Det har ganska, ganska gamla rötter. Så så här du, är ju... måste, ja. du måste lägga ett, vad de kallar det för? Seed money. Du måste liksom så in i Herrens mark så får du blommor i jorden. Yeah. Jag är tanken då, men det blir, det blir inte så mycket blommor och saker. Nej, nej, och det här är ju exakt sånt som allt, vad heter, new age spirituali, spiritualitet handlar om också. Det är ju mycket det här att är du bara öppen för saker och ting hela tiden så är det det som löser. Du kan lösa allting med att vilja saker och ting. Det är ju en sån mm. stående grej i spiritualitet som är fruktansvärd. Och jag skulle väl anse nästan till kriminell. För jag menar om du säger åt en människa med ett psykiskt problem att om du bara vill bli frisk så blir du det. Det är här måste vi ta upp någon gång, tycker jag. Ja, ja, absolut. Det är ju essensen av, om du bara förbereder, om du bara förbereder och tänker jag, jag har en miljon, jag har en miljon så kommer den liksom by way of universums digor. Ja. Det är en riktigt svensk ja, sak. Ja, precis. Nej, så om man sammanfattar min, min kritik, förutom att jag tycker att det är dumt, de här grejerna, mm. så är det, är, det fram, är det framförallt det som stör mig att det är så fruktansvärt lätt att använda det här för att göra folk illa. Och att de förevändningen att det här är någonting man bara sysslar med på sin fritid, den stämmer inte. Utan det här är en jättebig business på x antal hundra miljarder världen över. Så är det, men jag vill ta upp en, ja. Ja, fortsätt. En historisk aspekt, förutom att folk fick lite tröst och så. Det visar sig faktiskt att, i och med att spiritualismen är riktad in sig på att man ska vara god och snäll för att andra världen vill det. Och bli en god ande själv, så var de faktiskt många spiritualister Inblandade i, vad heter det, underground-railroad. Alltså att rädda slavar undan södern och mm. liknande. Ja. Och, ant och vissa feministiska rörelser. Till och med, vad heter hon? Ja, nu glömde bort namnet. En av de här berömda svarta mm. eh, predikokvinnorna. Ja, jag kommer på namnet snart. Men hon var också, det var många sådana var med faktiskt i den rörelsen. Och jag ja. misstänker att det var väl mycket för att de kom i kontakt med människor som var, i brist på ett ord, godhjärtade. Ja, ja. Det, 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 fanns liksom, det fanns liksom en mycket god underton i om hela, sen om det sen manifesterades i lite tokiga... Uh tror. Ja men det är klart att och i det fallet så är det ju en god produkt också. De levererar de levererar liksom hjälp till folk i nöd och folk får eh, fly slaveri och så vidare. Men jag tänker mer på att dina intentioner är inte så viktiga alltid eh, i vissa sammanhang. Det har ingen betydelse. Jag tror att många idag som sysslar med new age-grejer och sånt, de vill väl. De vill bara mm. väl. Men eh, det är inte det som är grejen utan deras eh, okunskap om eh, hur mänsklig psykologi funkar gör ju att de skadar folk jättemycket med sådana här påståenden som att eh, lägg dig ner naken i solen och släpp in ljuset i, du vet sådana. Det är kanske inte är det man ska <laughs> lyssna på. Ja, precis. <laughs> precis där man det är så här, mår väldigt dåligt och livet är väldigt svart. Det kanske inte just det du, tipset du ska ge då. Ut, utan, och de, och de har ju också ett problem där. De har ju ett problem där. Vad gäller att de kommer ju undan charlatanlagarna jättemycket. Det är ju det är väldigt riktat åt medicinsk behandling. Och vissa sjukdomar specifikt. Du får inte säga att du kan bota cancer. Men till exempel, det får inte de heller göra. Nu gör de det hela tiden. Men mm. de gör det lite så mycket. Men du, får ju, men du får ju lov att säga åt en människa att om du gör så här. Lägger dig ut i solen naken och visar röven. Så får du, då botar du depression. Till exempel. Det får de lov att säga. Och det är ju sådana grejer som jag är... Ja, oh, det, det, det tycker jag inte är okej. Okay. Alltså det är tydligt på hur luckor i lagen. Liksom. För det här är inte... Jo. Det handlar ju om folk själv... Alltså det handlar inte om... Är det någonting som är riktigt illa så är det när folk är riktigt deprimerade. För att det är då de inte fattar bra beslut folk. Egna, vet, kan ta ansvar för sig själv som det heter. Nej, det gäller ju även för folk som har de cancer. Ja, det är ju därför lagen finns tydligt för dem. Men det borde finnas minst lika tydligt för människor med psykologiska issues. Alltså du borde ja, inte få lov att utföra medicinska tips utan att ha en medicinsk eh, legitimation. Nej, alltså, men problemet är väl att depression och tvångstankar och sånt där, det är ju ändå ganska luddigt definierat. Vi vet inte så mycket om det, hur det fungerar exakt heller. Så att det blir svårt att bevisa att det här är fel, eller? Ja, vi vet att vissa saker leder till ökad självmord, till exempel. Så vi kan absolut säga åt att jo, du får inte lov att ge den här ordinationen att man ska gå ut i naturen när man är suicidal. För det hjälper inte, det vet vi. Ja. Vi vet ja. om att de grejerna ökar, alltså risken, det finns tydliga connections därifrån till att folk sen tar livet av sig. Därför att de hade, sen kanske de hade tagit livet av sig ändå. Det kan vi aldrig veta, men vi kan ändå se på statistiken att det finns ett tydligt samband mellan kvacksalveribehandlingar och ökad risk. Och så är det, det är ju kvacksalveri då när du ger ett råd som inte har något belägg i någonting statistiskt så att säga. Utan mm. det, det är bara trust me bro, det är det de lever på ju. Eh, och Jag har minsann sett och anekdoter och så vidare. Ja, mm. fast kan, du, kan vi få lite statistik på det oberoende part som får lov att titta på? Nej, det kan Nej, vi inte. Nej, då för det finns inte arger, förstår du. <laughs> Ja, precis. Då, då går kommer Belfegel och den store och smiskar dig. Och vi kan aldrig någonsin precis göra en laborativt av Vi kan aldrig pröva det i test eller någonting. Och den biten gör ju att... Eh, Ah, ja, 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 dels tror jag inte på det, men jag har också väldigt svårt att acceptera att huvudtaget få lov att fortgå. Eh, för jag ser det som det är farligt för samhället eh, personligen, det är min uppfattning. Nu har vi öppnat portarna till mina åsikter om det här, hör jag. Men... Eh, <laughs> det, det, det jag kan, kan jag. slänga in vad hon hette förresten, ja. den här medborgarkämpen So you're truth, heter. Just det, det jag hon, hon, det. Hon, hon bröt sig loss från och, och, och sen ja. får hon runt och agiterar mot dig typ hela livet. Ja. Ska böcker ja, det. Ja, det, det känns som att jag kommer från historien, så jag vet inte riktigt. <laughs> ja, har. nej, jag, men jag förstår vad du menar. Och jag, det är inte det det handlar om, att inte det inte finns goda människor som tror på dumheter och vill väl. Men eh, jag tycker inte att det räcker alltid. Jag tänker att man måste... I dagens läge så måste man ta hårt mot dem. Eh, ut, vad heter, hävdar du någonting idag så ska du kunna belägga det. Och det gäller ja, ja. framför allt ja. i saker och ting som, är, som rör liv och död och folks hälsa. Där måste man verkligen kunna belägga det. Och det är inte bara med att jag har läst och jag har hört och jag har sett. Det räcker inte. Eh, utan, ja. Och vad folk gör i sin egen, alltså hemma i sin egen trädgård. Det kan man ju aldrig göra någonting om. Men om man gör en kommersiell verksamhet av det. Då är det extra viktigt att liksom, man också har en, någon slags ljus på sig. Som, där alltihopa sånt här granskas upp och ner. Vad, vad händer när folk håller på och går till ett medium och ska prata med gammelfarfar? Det, ställer det till det? Eller blir det bättre? Eh, och, eh, kan det finnas farligheter med det till och med vad gäller folks hälsa och så vidare? Eh, okay. Sannolikt inte. Just spiriti spiriti vad heter det? spiritism och sånt där är nog inte så jättefarligt. Men mycket andra mer new age-aktiga grenar av det, moderna avarter, är definitivt eh, belagda med rätt illavarslande mm -hmm. konsekvenser. Så att, eh, ja. ja. Ja, nej, men, jag tycker nästan vi kan wrap it up där. Vi har presenterat ja. vad vi kan och... Ja, och åsikter till förbannelse här. På ja, ja, mig själv. <laughs> men så kan det bli när man går in på vissa ämnen. Ja, nej, men vi kan väl i sådana fall fortsätta någon, någon framöver. Jag har till exempel hittat en mycket intressant historia om mannen som ligger bakom åtminstone de första instanserna av Flat Earth. Han var en, ja. en kvacksalv utan en like. Han tyckte att... Newton ja, du menar det moderna? Du menar det moderna? Det är inte det moderna utan själva grunden till hela baletten. Ja, grunden till... Saker. Ja, nej, alltså nu... Drog... nu har du är... för lite snabba växlar. Flat, flat Earth är både modernt och gammalt samtidigt. Det är en jä... jo, men jag menar, no, jag menar Gammalt man... menar jag antiken. Jag menar inte det... Jo, men jag menar nu, det här var ju 1800 talet alltså ja, innan... det är den moderna rörelsen. Inte den modernaste, men den är modernare. Alltså jag vet inte vad du menar. Så att men, eh... Nej, det, det, jag har också försökt gräva i Flat Earth och att vilken djungel det är i, precis som med spiritualitet med olika... Ja, alltså det, allting är baserat på kristendom. Hur mycket, bo, börjar man peta lite så är det alltid kristendom, ja, ja. även om de säger så var jag skeptiker. Så de pratar ju om det med är... den här, kristall, eller kristall, men någon, någon slags ost, ostkupa vi gjorde en Gud har gudasätt och så är det batter bakom som det regnar genom och så Ja. Nej, nej, det, men, slutar, det slutar jag det på ja, de det är en väldig djungel som vi skulle kunna gräva i. Vi skulle lätt kunna haft en kanal om bara sådana här äh, grejer och ting. Vi får inte glömma bort vad vi, kanske då, läsarna förväntar oss. Våra spännande analyser av rysk litteratur istället. Det, <laughs> det, ja, det var inte så bröd. mycket litteratur i det här programmet. Jag, jag skulle ha läst en boken, men det var ju så jävla... Lång. Alan ja, har Kardek hette han förresten. Karek, det kan man titta i imorgon. Ja, nej men vi, vi lovar att återkomma snart med ett eh, gediget eh, litteraturavsnitt. Det var länge sedan nu så att eh, det behövs känner jag. Ja, sen kommer det ju filmer också. Vi har ju en del på tapeten. Ja, absolut. Tapeten vi, vi, eh, vi satsar väl på ungefär ett avsnitt i veckan. Är väl planen nu. Ungefär. Vill, ungefär. Ja, ish. Ungefär. Vi, vi kommer i det rörande när vi kommer. Så att, ja. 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 Men då lämnar vi andarna för denna gång då och går vidare till verkligheten höll jag på att säga. Eller vad säger ja, du, det. Vi ska ju ha något filosofiavsnitt avsnitt, så jag kan ju värma upp dig lite, lite med att säga att vad som är mm. verklighet och inte kan man ju ifrågasätta, men vi tar det <laughs> det. Tar det. <laughs> så jag hinner, hinner stålsätta mig. <laughs> Absolut, ja, det, det låter bra. Men då... Tackar vi för oss denna hjärtats afton helt enkelt. Så, så får ni ha det så trevligt där ute i stugorna. Ja, och glöm inte Belfegor, han blir arg om ni tänker elaka tankar. Ja, precis. Ja, precis. Och ni får lätt gärna skälla på oss för att vi är hemska oförstående i, eh, på sociala medier. Ni får gärna kontakta på eh, Instagram och så vidare. Vi... Ja, alltså den, den åsikt som inte yppas ligger och ruttnar. Så är det ju oavsett vad man tycker. Så, så är det, som den gamla talesättet säger. Precis. Ja, men... Eh, Ja. Ja. Tack Vi får, då, uteligga. Uh, ta yes, <laughs> Adjö. Adjö.